Ja, nu står vi alltså utanför det som vi kallar för Stenholmska huset. Och det är ju, kan man väl säga, lite grann starten för hembygdsparken i Lanhagen. Tidigt 50-tal. Huset är flyttat hit från Storgatan, där det stod tidigare. Och huset är originalbyggt uppe på Storgatan ungefär år 1800. Av en man som hette Erik Stenholm. Och han kom uppifrån ett torp i skogen uppe i Hanås som kallas för Stora Stenshult. Och han var ju uppenbarligen en väldigt skicklig hantverkare som snickrade och kunde göra det mesta. Han byggde bland annat en kyrkorgel till kyrkan. Och blev ganska uppmärksammad för det. Men han byggde alltså det här huset på Storgatan. Och traditionen säger att han gjorde i stort sett allting på huset själv. Han byggde, han murade, han smidde, tillverkade till och med egna lås. Och sen när huset var färdigt så bar han dit jord i hinkar och planterade runt om. Och på den tiden stod huset på en väldigt hög sockel som inte är kvar idag naturligtvis. Så att det låg riktigt högt på Storgatan med gaveln ut mot själva Storgatan. Sen tidigt 50-tal så köptes hela den fastigheten av det som då hette KLS. Det var alltså Kalmar läns slakterier som skulle bygga ett stort nytt hus med både affärslokal och lägenheter. Och då 1950 så skänkte KLS det här huset till den då väldigt nybildade hembygdsföreningen. Och det fick faktiskt stå kvar där uppe några år och hembygdsföreningen började då att inreda och iordningställa en väldigt stor, många föremål i huset när det stod på Storgatan. Så det var ett väldigt fullspäckat hembygdsmuseum i några år. Sen kom ju då det här att man skulle flytta bort huset för de skulle alltså bygga ett nytt hus och då flyttades huset hit. Och enligt protokollen så ska man då ha öppnat den första utställningen här på platsen i augusti 1953. Och då var det alltså egentligen fortfarande det enda utställningshuset som hembygdsföreningen hade. Sen har det ju kommit till många andra hus i Lanhagen, naturligtvis under årens lopp efter det. Men det här var väl liksom det första högkvarteret kan man säga till det. Och jag vet inte, Bengt, du har ju andra. Ja, de köpte ju in då föremål som de kunde ha för utställning. Och det mesta var ju en massa hantverksgrejer, typ hyvlar och borrsvängar. Och de finns ju nu uppe på Hornsberg, har vi dem i snickarboden där uppsatta på. För vi har ju drabbats av mask här, så vi har gjort dem i ordning och behandlat dem. Då de kommer in här så har du ju trappen här upp till vinden. Och då ser man ju hålet där i steget. Det var ju en tidig värmekälla. Så han var ju klurig gubben, höll jag på att säga. För utnyttja då så att han fick varmt överallt. För där, kakelugnen är ju på vänster och sen har du kakelugn på höger och köksspisen in i köket. Va? Så det värmer ju upp mursocken. Så det var ju som de här gamla romarna hade. Om man har haft det därifrån. Kommer du in i stora rummet ska det väl vara det här. Jag vet inget annat. Då. Det är ju en massa föremål då. Det är ju bland annat
läkarens, det är Dr. Moberges grejer som är omtalad här i Högsby. Och sen en telefonväxel som var ifrån Älmhult uppanför Allgunnens Sinnebo. Sen är det en massa föremål och där har vi tavlan, va. Och här är ju Stenholmska huset. Och där är den socklen, det som Ola pratade om. Så det är ju Storgatan. Det är ju egentligen bara ett hus som finns kvar bevarat från den bilden och det är ju det. Uppe det gula uppe till höger där. Hotell Morén. Annars är det ju borta. Det huset, ja. Det här var ju det som blev kallat, det var ju affär här bredvid. Som är en klassisk affär som man kallar för Pelle på trappens affär. Och att det var, hette det, har faktiskt att göra med Stenholmska huset också. För att han började sin verksamhet i Stenholmska huset innan. Och då var det en lång brant trappa upp. Och det var då han fick namnet Pelle på trappen. Sen flyttade han ju till huset bredvid. Utan det är ju spisen här då som det gick till då förr i världen. För då eldade man ju här inne. Det var ju en öppen härd, va. Med ved och sen var det ju tre ben. Alla grytor satt ju på det, va. Och sen då var det ju ugnen där också. bakugnar också, men den eldades ju inne i ugnen och värmde upp. Men sen här kom ju värmen då ifrån och värmde upp murstocken och sen in i trappan då. Så det var luft som gick in där.